Hur gammal är Lane Love? Ja, det är 10:e året som vi avslutar nu om 3 veckor. Så vi startade 1984. Och då började vi med ett knytkalastypen. Och bland handbalar och hö, maskiner och skräp som vi knuffade undan. Och sen så året därpå så hade intresset vuxit, så då började vi med allmändans 1985. Och på den vägen är det. Har logan alltid sett ut så som den gör idag? Nej, det har den inte. För vi började ju i den ursprungliga logen här att dansa. Och sen redan efter första allmänna året så fann vi att den ordinarie logen eller ursprungslogen var för liten. Så vi har byggt ut nästan, kan jag säga, varje år från 1985. Så idag är logen kanske ungefär 3 gånger så stor som den ursprungligt var. Och det beror helt och hållet på att det är, kan man säga, publiken som har slagit ut väggarna. Så nästa år så blir det ytterligare en tillbyggnad då? Nej, ja, vi har ju kommit fram till ett stadie där vi får vara försiktiga. För det är klart att om man bygger ut för stort så kan man tappa lite profilen av att vara loge. Och nu försöker vi hitta på andra bitar som kan höja intresset. Hur långt åker folk? Har du någon koll på det? Ja, det kommer folk. Naturligtvis så kommer det ju semesterfirare. Vi har haft från Boden som har kommit hit och med husvagn. Eftersom Lane Love har ju blivit ett begrepp idag i Danssverige. Och inte minst på grund av att vi har ju de stora orkestrarna kommer hit. Och de sprider ju det här budskapet och namnet Lane Love, inte minst inom sina program. Men om man tar icke-semesterfirare, så 20 mil. Man kommer från Karlstad, man kommer från hela Skaraborgs län, hela Dalsland naturligtvis. Man kommer från Halland, Ulricehamn, Borås. Så det har ett mycket stort upptagningsområde. Och det tycker vi är så väldigt roligt, och publiken tycker också det är roligt att träffa folk från lite andra ställen. Dina söner brukar spela här också ibland. Ja, det var ju upphovet. Plus att vi hade logen då, så var det ju att vi hade 4 söner som alla var musikaliska. Och då funderade vi hur skulle vi kunna kombinera detta med loge och våra söner. Och då startade vi det 1984, och de hade ju varit ute och spelat innan dess som ett litet lokalt dansband. De heter ju Hanssons då, det är Tommy, Lars, Mikael och Martin. Sedan så har de haft vissa framgångar och har utökat orkestern, så idag är de 6-7 personer i orkestern. Det är ytterligare 2 bröder, Johan och Torbjörn Sjörqvist. Och så har vi en tjej, en vokalissa som heter Helene Andersson i orkestern. Och de, för att första året, knytkalasåret 1984, då spelade de alla 10 gångerna. Så fick den som ville lämna ett litet bidrag. Sen så spelade de 4 gånger varje år, för att nu spelar de 2 gånger per år. Du själv då, har du musicerat någonting eller? Nej, du vet att det har jag inte gjort. Jag klarar inte av den biten. Och därför är jag glad att någon annan i familjen klarar det. Kan du säga något om bandet som spelar ikväll? Ja, det är ju Simons orkester. De gjorde sig ju inte minst kända genom att de marknadsförde sig i tv, reklamen, förra året. Och att de har mycket blås i orkestern. De har väl gjort sig kända för detta och varit på Hawaii och spelat in vissa låtar, inte minst. Sen har ju det här bandet också en lokal anknytning. Ja, 2 av bröderna är från Dals-Ed, tror jag det är. Och det är ju kapellmästaren och hans bror. Och så att därför så är det klart att det kommer säkert en hel del danslänningar ner och vill lyssna på sina söner ikväll. Alltså. Hej, välkommen. Varsågod. Hej, välkommen. Hej, välkommen. Hej, välkommen. Varsågod.
kärlek.